Det finns inget som helst intresse. Det Är festen över tyvärr? Går inte. Alltså det är den värsta förlusten någonsin i historia. Det blir liksom sämre och sämre och sämre. Sämre, sämre, sämre mm. liksom. Och hur ska de här spelarna bli bättre bara för att de spelar i Brasilien? De kan bli ännu sämre. Mm. Det är ju en mardröm som måste gå sig igen. Det här kommer ta månader. Det här är en kollaps. Totalt kollaps. Det är, är fiasko. De har varit duktiga på att bygga ett prästält duktigare på att locka sponsorer, på att hitta på slogans på att visa upp Neymars keps än att skapa ett lag. Det måste ha varit ett av de sämsta VM för Brasilien. Alltså, det är Sämsta anfallaren. Ingen har gjort så lite mål som Fred någonsin i ett VM för Brasilien. För Brasilien har varit med 20 gånger. Julio Cesar, den sämsta målvakten någonsin. Han släppte in 17 mål i VM. Ingen annan brasiliansk målvakt har gjort det. Neymar har knäckt ryggen. Ronaldos VM-målrekord är slaget. De spelar på hemmaplan. Det är sjukt.